Ja, hej hej och välkomna till Stickfight här på min kanal. Med mig så har jag Jinx som Isuin, hallå hallå. Som badar i lava. Ja, jag gav dig den. Nej men du, lägg ägg. Smaka, oj. Nej, inte. Den där jävla maskarna. Är det du som sköt ut dem? Du vann! Ja, det var jag som sköt med mitt snake shot igen. Hej. Hej. Please. Oh, där ja. Boom. I got you and my skin. Oh, hej. Varför? Försiktig med det där! Nej! Hello! Jävlar vad tråkigt! Nej! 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 Don't get greedy! Boxarna glömde jag ju. Wow! Mhm. Jag tittar från gul hela tiden ju. Ja, det får du sluta med. Ja, jag får göra det. Lägg av. Så det här nu. Det här är elakt. Här att jag har vapen. Bort med dig. Bort med dig. Oj, oj. Nej. Nej. Nej men idiot, idiot, så idiot, där. Idiot. Du fliken, vad var det jag skulle kolla efter? Vad var du så? Ingenting. Och hopp. Där ja, easy peasy lemon. Jag tänkte jag skulle bara campa och sen att du skulle få rekylen så att du fick en spik i näsan. Nej, det tittar på gul igen. Det får du sluta med som sagt. Ja, men jag är ju alltid, brukar ju alltid vara gul. Det är därför. Du har väl aldrig varit gul i hela ditt liv? Du, jag är alltid gul. Det är min färg. Här gav jag dig ett vapen. Ja, men det är... Nej. Aj, aj. Aj. Aj, aj. Den här ska jag. Den är min. Det är min. Varsågod. Jag hatar de här maskarna. Nej. Jo, jag verkligen hatar dem. Det kan vi inte göra så. Hejdå! Oj då! Vilket rövskott det var, du. Hejdå! Fel igen! Alltså, det går ju inte detta. Definitionen har väl lärt en gammal hund att sitta. Nej, du! Lägg av med de där maskarna nu! Var tog jag vägen? Var tog du vägen? Där är du! Aj, fisk! Där har du! Du slog ner mig i marken! Jag ska inte ge sig på. Nej, det är inte sant för övrigt. Fire! Inte på mig. Hörru, masken, din förrädare. Ormtratt. Nej, men du! Varför är han på mig för? Nej! Nej! Jo då. Nej, jävla! Aj. Bye bye! Ja, skjut dem! Skjut dem bara! Åh, vad jag älskar det här spelet! Don't use it, you don't know how to use the power! The power! Där är jag! Nej! Oh yeah! Är... Jo, oh. Usch! Boom! Nej, det var ju du gul ju. Just det. Ja, fortfarande. Whoops! Oh, hej! Vad hände? Nej, nu sitter jag och tittar på gul. Alltså, det här funkade, figgen! Jo, då. Nej, jag är totalt... färgblind nu.
tappar bort min muspekare. Ja, jag med. Vi får sikta lite random. Nej, där. Titta på gul igen. Rakt i dimekriset. Det ser jag. Kom igen då. Tack. Där! Nej! Oh, jag klarade det! Ska jag kebab på dig? Nej! Det ska jag tydligen inte göra. Den där var nice. Den var nice. Ja, idiot. Fläskkotlets hål. Jag skulle köpa dricka i affären. Akut. Akut dricka, det finns vatten i kran. Nej. Rör på gul igen. Du kan inte ha gulfingen, det går inte. Jo då. Nej. Oh! Alltså, jag skulle säga så här att du har 2/3 övertag. Nej. Bara för att du har gul. Nej. Jo, det är säkert. Ut med dig. Nu kanske jag har gjort bort mig. Mm. Fan, det hade jag. Ja. Jag trodde jag var blå. Don't you spam the... Hörru! Aj! Åh, klä näsan! Bye bye! Nej! Alltså, du klarar den ju. Det är ju... äckligt. Men det är proffs alltså. Hade det funnits en MLG eller vad det heter... Ja, du ser det. Då hade jag varit med där. En gång inte detta ju. Ja. Take that. Jag hade en plan. Men det blev inga av det. Du fick en liten sticka i chatten där då. Nej men fasiken då. Slotterud. Det är du. Slotterud. Nej. Givetvis så skulle den göra så. Det är inte många gånger jag förlorar den banan, tror jag. Stickfight-karriär. Oh, yes. Där du. GG, no. En god jinx fixar sig själv. Jag jinxade lite. Nej men du! Nej men du! Halleluja! I'm the winner! Har de inte lagt in en sån här poängscore än i... Nej. Det är lite dåligt. Nej! På riktigt! Domination! Bye bye! Nej, nu tittar jag på gul igen ju. Jag vill inte säga att jag kan se in i framtiden, men... Nej, vad äckligt! Buckick. Usse, den här. Us. Nej, nu är jag på gul igen. Oh. Är den bra, eller? Ohoho! Den gör så att har man ett vapen och blir träffad så förlorar man vapnet! Jaha. Nej, vad är det där för shit? Vingelivik. Nej! Hur undrar jag? Ja, det, jag har sköst dig så det ut så. Nej! Oh yeah! Jag känner, tittar du, hur många gånger har jag vunnit med Vings? Du kan räkna bort den när han går utanför plan bara. Rolig du var då. Ja. Nej! Får jag? Nej! Jag är ju blå ju!
Pigge, sluta. Sluta. Nej men, det var ju maskarna där ju. Upp. Oh, nej, det, varför jag står där och chillar. Vilket snyggt kast. Ja, da, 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 da. Hej, hej. Ge mig. Hej. Nej, så vinner du innan jag får ut den. Sista matchen nu. Är det det? Oh. Aj! Jag ska vinna. Regeln är den som vinner sista matchen vinner. Oh, one call to rule them all. Kära tittare, vad tyckte du om detta? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Glöm inte att besöka Ins kanal. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Vi får höra Ins skrika lite. Det är Wille, va? Hej då. Sluta fega där under. Låt det bara ske. Ja. Om du vinner det här så blir det jätte... Kom! Ja!